Yeah, I'm on my way. Vad snackar om? Okej, nu kommer jag snart. Vänner, visa vänlista. Har du bytt namn eller något? Det står inte att du är online. Va? Va? Asså. Man hör inte det. Jag ser att det här skulle vara starta. Går ner till lobby. Var god, vänta. Minidest. Ja. Här får de lite vinka. Det låter manligt. Ja, men jag har inte blivit på det. Yes, jag fick ett skin. Bara connecta och bara skin. Nej. Nej, det var ju inte tur. Jag är henne. Jag gillar den här serien. Ja. Nej, jag vet inte. I vilket fall fick jag? Alltså, jag är ju en CT. Men... Det är That's your weapon. Men den... Ja, men hur kommer det sig att jag inte får en enda verkliga kill? Den här banan är ett... populär på oss. Men hur kunde jag inte få den? Du måste skämta. Poäng för kill assist. Va? Överlever? Jag hade gått död. Alltså, ja, wow. Fick jag en kill för en gångs skull? Nej. Wow. Nej. Och den snubben och... Alltså det här är ju bara... Alltså det här måste ju bara vara skämt. Det här funkar inte. Tråsigt är vad det är, grabbar. Tråsigt.
Du dödar en camper, vilken av dem? Hela deras team är campers. Alltså kan den där ungen bara sluta stå? Vad du... Hur många... Han bäst vet typ 500 miljarder pistolet här. Ja, det är jag. Nu kanske jag börjar förstå för jag börjar bli sur. Det kan jag fatta är hacks. Yes, prestation utlåst. Ja. Ja. Är det här? Nej. Spring ju inte, hoppar ju inte på. Till AUG eller vad menar du? Mm. Nu, inte alla. Jag, vänta, har du skinnit den? Två av dem. Är det grönt? AUG, alla har det grönt till AUG. Det är nytt. Ja, de uppdaterar ju lite då. Ja, då. Alltså, hur kommer det sig att jag står och skjuter sen bara, nej. Kommer någon? Jag tar sista hitten. Som vanligt. Ja, de var inte. Det var inte kul. Kan vi inte komma i ett VR nu så att jag kan få mina skins och grejer? Ja, vilket vapen var det du hade skin till då? Vad har du för skin? Just det, jag glömde ju sätta på skinnet till locken. Ja. Locken. Det heter ju det. Glock 18. Men jag ser inte Glock 18 eftersom det tar lång tid att säga. Va? Nej, jag är inte säker på att det är Glock. Är det Hand Desert Eagle? Ja.